angående tandsnusk. Tjejsnusk, killsnusk och gubbslem och tjejslem och slemslem och snappar och snippor och alltihop det där. Ska bara säga tjena läge, hallå, tandsnusk är väl mysigt eller? Är det något fel på det? Ja, hur som helst ska jag iväg nu och träffa farbror doktorn. Det ska bli jättekul tycker jag. Det är så roligt att åka buss och inte riktigt veta om det finns pengar på busskort eller inte. Jag får väl ligga artigt till busschauffören i alla fall. I värsta fall. Tandsnusk. Snusk, snusk. Tittar och snittor. Och snittor. Och kanelbollar. Och vaniljbollar. Och alltihop. Det är väl bra. Ha det bra. Blåskator. Hej hej.